okej? Var det din första match med AIK, träningsmatch? Första AIKs träningsmatch. Kul. Kul att spela. Vad tycker du? Det var ju många som inte har spelat så mycket förut. Vad tycker ni att ni spelade? Vad sa du? Hur tycker du att ni spelade i andra halvlek? Jag tyckte vi gjorde det bra med tanke på att vi inte har varit med på taktik och sånt där med A-laget och så. Så tycker vi gjorde det bra. Vad roligt då? Ja, det var jävligt roligt. Okay. Vad tycker du om Västerås som motståndare? Spelade de bra? Ja, det var bra lag. De körde mycket långbollar så det var tufft. Man var tvungen att vara på tårna. Mm. Okej, okay. Och vad tycker du om dina kompisar bland juniorerna som också var med och spelade? Jag tycker de som bland juniorerna så gjorde vi riktigt bra. Mm. Vi har många, många bra spelare som gjorde det bra idag. Mm. Vad har du för mål för säsongen själv? Vill du spela, komma upp och få mer chanser i A-laget tror du? Ja, jag hoppas på det. Mm. Vi får se, men målet är väl att få A-lagskontrakt och få spela heltid med dem. Mm. Är det drömmen, första drömmen i alla fall? Ja, första målet. Ja. Vad spelar du om 5 år då? Uff, svår fråga, så jag vet inte. Får man spela allsvenskan är det bra, eller hur? Ja. Ja, det är jättebra. Okej, vad händer nästa? Vad är nästa steg på programmet i, för er? Vi ska spela Liga-cupen i U19 nästa vecka. Så förhoppningsvis så kanske jag spelar nästa match med A-laget också. Men nästa match är med Liga-cupen.